räven och masken. En räv hade några medel att ta sig in i förrådet på en teater. Plötsligt såg han ett ansikte som stirrade ner på honom och blev mycket rädd. Men när han tittade närmare upptäckte han att det bara var en mask. Som den typ som skådespelare använder för att lägga över sitt ansikte. Ja, sa räven. Du ser väldigt bra ut. Det är synd att du inte har några hjärnor. Sammanfattning av denna historia är: utanför show är ett dåligt substitut för inre värde.